Hej och välkommen till denna hypnosmeditation som kommer hjälpa dig att falla till ro. Den kommer kanske hjälpa dig att somna lätt, sova lugnt, möjligen genom hela natten. Jag som läser heter Dr. Katarina Mannheimer Ahlström. Och jag kommer guida dig in i en djup avslappning med hjälp av min röst. Så bara lägg dig skönt till rätta och ta några djupa andetag. Känn hur hela kroppen slappnar av nu. Ett skönt lugn sprider sig i hela ditt väsen. Och med varje andetag du tar känner du dig lite tryggare, lite lugnare, lite mer avslappnad. Låt nu kroppens muskler släppa taget och känn hur underlaget du ligger på håller dig, bär dig säkert och tryggt. Låt alla tankar på dagen som gått och alla tankar på morgondagen få falla bort en efter en. Eller bara se dig själv. Stoppa undan alla tankarna i en byrålåda för din inre blick. Och nu, medan du vilar skönt, slappnar av så skönt, så vet du att allt är väl. Du är lugn, trygg och säker. Det finns ingenting som behöver planeras, presteras eller göras. Det är din tid att vila, falla till ro, bara vara. Om du vill, föreställa dig en riktigt vacker färg. En läkande, lugnande, vacker färg. Som likt en trögt flytande olja nu långsamt glider in i din vänstra hjärnhalva. Det är denna del av dig som analyserar, planerar, väger för och emot och dividerar. Låt nu denna del av dig få släppa taget, slappna av helt och hållet. Och låt den vackra färgen mjukt lägga sig som ett täcke kring varje cell i den vänstra hjärnhalvan. Hjälpa dig att släppa taget om allt som inte behövs just nu. Låt dig själv få veta att det är helt tryggt, helt lugnt att släppa taget nu. Falla till ro. Vila. Lugna sig. Slappna av. Bara vara. Det är dags att släppa taget om dagen som varit. Låta den falla bort helt och hållet och sjunka djupare och djupare in
i den trygga, sköna, hållande avslappningen. Så nu när du känner att kroppen slappnat av, musklerna vilar, hela du vilar, så kan du lägga märke till att din andning är stabil, lugn, trygg och stad. Det är helt lugnt att släppa taget, tryggt att falla till ro. Det är så underbart skönt att vila, så skönt att slappna av. Kroppen mår så bra av att få slappna av ännu lite till. Och det är tillåtet att tänka orden: jag är sömnig. Jag känner mig trött. Jag är sömnig. Jag känner mig trött. Jag är sömnig. Jag känner mig trött. Och låt nu dessa ord: jag är sömnig. Jag känner mig trött. Få bli till ett lugnande, sövande mantra. Låt orden få sjunka djupare och djupare in i dig, medan din andning nu blir tryggare och mer avslappnad med varje andetag du tar. Bara vet att allt är bra, allt är lugnt, och det är så skönt att vila. Du har din egen tillåtelse att falla djupare och djupare in i det trygga, avslappnade, vilsamma lugnet. Den läkande, sköna återhämtningen. Och låt nu kroppen släppa taget ännu lite till. Låt sinnet falla ännu djupare till ro. Lugna sig. Vila. Bara vara. Slappna av. Och säg till dig själv: jag känner mig sömnig nu. Jag känner mig trött. Jag får lov att vila och släppa tag om dagen och allt som varit. Jag kommer sova gott, drömma skönt, återhämta mig helt och fullt, låta sömnen läka mig i både kropp och sinne. Jag sover lugnt, somnar lätt, drömmer gott, sover djupt. Det är så underbart skönt att vila. Så underbart tryggt och skönt att släppa taget. Det känns så skönt i min kropp. Jag kommer nu somna, slappna av, vila. Bara vila. Jag låter sömnen läka det som behöver läkas. Faller djupare och djupare ner i avslappningen. Jag faller till ro. Tillåter mig att vila. Slappna av. Andas lugnt. Känna mig trygg. Bara vara.
Jag är hållen och trygg och sängen bär min rygg genom den sköna, långa natten. Och det är helt lugnt att släppa taget. Helt tryggt att falla till ro. Det är så underbart skönt att vila. Så skönt att slappna av. Kroppen mår så bra av att få slappna av ännu lite till. Och det är tillåtet att tänka orden. Jag är sömnig nu. Jag känner mig trött. Jag är sömnig. Jag känner mig trött. Jag är sömnig. Jag känner mig trött. Och låt nu dessa ord. Jag är sömnig. Jag känner mig trött. Få bli till ett lugnande, sövande, läkande mantra. Låt orden få sjunka djupare och djupare in i dig. Medan din andning nu blir tryggare och mer avslappnad med varje andetag du tar. Bara vet att allt är bra. Allt är lugnt. Du har din egen tillåtelse att falla djupare och djupare in i det trygga, avslappnade, vilsamma lugnet. Den läkande, sköna återhämtningen. Låt nu kroppen släppa taget ännu lite till. Låt sinnet falla ännu djupare till ro. Lugna sig. Vila. Bara vara. Slappna av. Och säg nu till dig själv. Jag känner mig sömnig nu. Jag känner mig trött. Jag får lov att vila och bara släppa taget om dagen och allt som varit. Jag kommer sova gott, drömma skönt, återhämta mig helt och fullt, låta sömnen läka mig i både kropp och sinne. Jag sover lugnt, somnar lätt, drömmer gott, sover djupt. Det är så underbart skönt att vila. Så underbart skönt att släppa taget. Det känns så skönt i min kropp. Jag kommer nu somna in. Slappna av. Vila. Bara vila. Jag låter sömnen läka det som behöver läkas. Faller djupare och djupare ner i avslappningen. Jag faller till ro, tillåter mig att vila, slappna av, andas lugnt, känna mig trygg, bara vara, somna nu. Jag är hållen och trygg och sängen bär min rygg genom hela den sköna, långa natten.